Långnäs och spela in när de spelar lite brännboll. Jag tror mest de super faktiskt. Ja. Ja, Kalle, hur taggad är du då? Astaggad. Är du taggad? Redo. Gick bra? Ja. Men bara det, Kalle, nu har man legat och vila en timme. Är vi redo då för att liksom dra vidare till nästa hak? Nu kommer trevliga kompisar här. Ta väl med sig alla öl då. Nu ska vi till min systerson och kolla vad de gör. Om de har däckat helt från brännbollsyran eller inte. Nej! Och han är med också. Jag ska hem till honom först då, byta byxor. Så vi är krogen redo. Ja, men det är posing as fuck. Okej, vi går på secret mission här. Peter och Simon. Precis framför mig och de kommer inte märka någonting. Oh my god! There's some drunk dudes over here! Vad fan är du? Men, nej, vad, är jag full då på krog? Har du så kul på restaurangen? Jag är hemma och ska ha Peter nu. Ja, då är vi på Max. Vi är full och vi drar i oss mat för att kunna nyktra på lite grann. Vi pratar massa skit också bara. Jag vill gärna rekommendera den här såsen. Vad är det då? Hot and sweet and sour. Mycket god. Mycket god. Man ska helst ha två per hamburgare. Helst två per hamburgare. Och så sen tar man tur. Fantastiskt. Vill du ta oskulden? Ja, ta oskulden. Oj, ja. Välkommen. Ja. Episod 4.
del två. Är det så? Och lika mycket alkohol nu. Vi dricker rosé då. För att kunna komma igång. Alltså jag vill verkligen. Okej, Charlie ska ju ännu ett hopp här då. Den var snygg faktiskt. Aj! Bra! Vad håller du på med? Nej, det där går inte. Jag går upp till övån. Ja, jag ska gå. Jag ska gå på ICA nu. Ja, fan vi... Ja, men då. Då följer du med. ICA var närmare. Ja, detsamma. Hej då. Nu på väg då? Fan, han håller hand också. Vad gullig den är. Jag sitter här och festat ett tag på Långnäs. Det börjar avta liksom med spelningar och grejer. Det är slut här. Det är tomt, det är ingen som spelar längre. Bollnäs brännbollsyra är just nu över. Men det är då förfesten börjar. De riktiga festerna. Fan, han slog mig på strupen, han bara... Jag bara... Nice! Jävlar, jävlar! Tjena, jag tror det här blir sista jag kommer höra av mig till vloggen för den här dagen. Jag ska hem och byta om just nu och hämta lite groggvirke. Jag måste lämna av mig väskan, för ska jag in på krogen då kan jag inte ha med mig den. Vloggkameran kan nog inte föra med då heller, så att det finns en stor risk att det här är sista inlägget i vloggen liksom, så att för dagen då. Så jag säger väl hej då. Jag kommer ha skitkul i alla fall. Jag hoppas ni har det också. Hej då.